Det är borta för gott idag. Nu är det tre varv som gäller. Tre varv startar nu! Tre varv startar nu. Edholm sticker, Edholm sticker. Tobi Starkman är i vägen igen. Han är där Edholm, han får upp, skönt upp, tätt från Gradin. Starkman på en tredje plats. Svår maskin han har, Starkman, en svår maskin, högbyggd rackare. Bör bytas ut, Tobbe. Här har vi Edholm, inte på andra varvet. Gradin. Han är en riktig mäktig som satsar allt för att hålla på med Starkman. Starkman efterlinnare i skoter för länge sedan. Han är här. Han har fått en spår. Edholm har lagt jobb. Gradin är nära ett varv kvar. Du måste attackera Gradin. Du måste kappa han. Annars går det inte. Ett varv kvar. Satsar nu Gradin. Tar du en chans? Gradin satsar. Nu är frågan. Här gäller att sticka. Men Edholm håller undan. Edholm kör på ett sätt, och där kommer han efter, hur den är så är han efter. Och han har inte längre möjligheter att komma förbi, utan det är Edholm som går mot seger. Och Edholm går mot seger där. Edholm från Krokåk, Anders Edholm segrar före Gradin. Och där nere kommer Starkman. Starkman tycker det är kul, så han håller på lite extra länge. Det är bra. Segrare Anders Edholm från Krokåk. Jag tycker applåder. Applåder. Och då är det dags för final med fyra stycken modifierade åkare. Vi vet att Björnsson är där. Magnus Stern i final. 66, det finns i final. Fredrik Björnsson i final. Där går starten. Ett varv kvar. Jag drar det där.
som trea. Och Johan Mellon går i mål som fyra.